Transtema, ett välbekant bolag för dig som har följt den här kanalen. Jag har ägt Transtema-aktier under en lång tidsperiod, eller i olika tidsperioder ska jag säga, för just nu gör jag inte det i huvudportföljen, men i andra portföljer så finns den med. De rapporterade idag. Skulle de inte ha gjort. Jag tänkte vi skulle ta en liten genomgång av rapporten, så häng med. Välkommen till Aktieanalytiken. Ja, det är en skitdålig rapport som Transtema lämnar för första kvartalet 2024. Försäljningen är 500 miljoner och det ska jämföras med 646 förra året, samma tidpunkt. Katastrof nästan. Minus 23% i försäljningsutveckling. Det är ju det. Ja, det är ju skitdåligt alltså. Justerat rörelseresultat uppgår till 3 miljoner kronor och 0,6% i justerad rörelsemarginal. Varför säger jag justerad? Ja, det är för att det fanns en liten driftstörning som kostade 7 miljoner kronor, så justerat för den så handlar det om det som de råkade ut för under första kvartalet. Men det är alltså i praktiken ett nollresultat alltså. Förra året så gjorde de en... jag kanske inte ska hänga upp mig för mycket på den siffran, för det kanske fanns med lite störande poster. Transtema har ofta jämförelsestörande poster i resultatet. Jag har faktiskt inte kollat om det fanns med någon sån för januari till mars förra året. Det spelar inte så himla stor roll. Resultatet är alltså i närheten av noll här. Och det beror ju på försäljningen som sjunker alltså med nästan 150 miljoner kronor alltså. Det är 50 miljoner per månad som försäljningen har sjunkit. Det är ju alltså jättedåligt. Börsen var ju inte så glad åt den här utvecklingen. Utan Transtemas aktie just nu när jag gör den här videon, det är vi... tre tiden på eftermiddagen, så är aktien ner med runt 15%. Aktien kostar just nu 11,64. Och det innebär ett börsvärde för Transtema på strax under 500 miljoner kronor. När jag tittar på aktier så här så tittar jag inte bara på vad resultatet är för ett företag, utan jag tittar också på och jämför det med börsvärdet för att då kunna göra en analys av läget. För även ett dåligt bolag kan vara köpvärt om det bara är tillräckligt lågt värderat alltså. Så frågan är ju nu då, är Transtema köpvärt efter den här rapporten? Jag skulle tillägga också att finanserna i Transtema är helt okej. Kassaflödet var positivt och de har gott om pengar sedan tidigare. Och de har de har inte en massa lån och sådär. Så att den finansiella situationen i Transtema är helt okej. Så att det är liksom ingenting som man behöver oroa sig för. Inte jag i alla fall. Men det som oroar mig är ju fallet i omsättningen. Och som vanligt så skyller ju Transtema på dåligt väder och sådär. Men dåligt väder lär ju återkomma. Så att det kan man ju inte hålla på och skylla på. Så att det som jag ser framför mig nu när det gäller Transtema... det är nog att säsongsvariationerna är här för att stanna, och problemet med säsongsvariationer det är ju att ett företag har ju ofta fast anställd personal och de kostar ju lika mycket oavsett vad intäkterna är, alltså på ett ungefär. Det är som en hotellverksamhet till exempel som har mycket mer att göra vissa perioder på året, och så står de ändå där med personalen på de dåliga perioderna. Så det hjälper liksom inte riktigt att resultatet är jättebra vissa perioder, för det blir så mycket sämre på de dåliga perioderna för att kostnaderna är kvar där. Och detta är lite av en ny grej för Transtema under senaste året, i och med att de har förvärvat verksamheter framförallt i vårt västra grannland Norge, där väderfaktorerna spelar större roll tydligen. Och det kommer de ju naturligtvis att fortsätta göra. Så kommande år alltså. Så att de här säsongsvariationerna är ju här för att stanna. Och det innebär ju att Transtema får svårare att upprätthålla lönsamheten vissa kvartal.
framförallt första kvartalet på året. Så detta lär säkert vara det sämsta kvartalet. Men det har inte bara med väder att göra naturligtvis, utan det är en dålig allmän efterfrågan också på deras tjänster. De installerar ju och uppdaterar och underhåller mobila nät. Och det lär säkert kunna bli bättre efterfrågan framöver. Jag är inte så bekymrad över det, utan det som stör mig lite grann, det är just det här med säsongsvariationerna. För att som sagt, ska man komma upp i en tillräckligt hög marginal sett till helåret, så måste man ju då kompensera för de dåliga perioderna med betydligt högre marginal på de bra perioderna. Och det är där som mitt frågetecken snarare egentligen är. Så det är inte de dåliga kvartalen i sig, utan det är de bra kvartalen tillräckligt bra? Och det tycker inte jag riktigt att jag har sett i Transtema. Så här måste de i så fall åstadkomma en förändring. De måste åstadkomma bättre resultat på de bra kvartalen för att kompensera för att de dåliga kvartalen har blivit sämre. Framöver alltså måste de göra det. För att lönsamheten ska bli tillräckligt bra totalt sett för året. Och det är ju frågan om de kommer kunna åstadkomma det. Jag har flera gånger tidigare varit rätt besviken när jag läser vad vd:n säger och sådär i Transtemas rapporter. För det, och jag har sagt likadant tidigare, det saknas liksom en gnista. Jag ser ingen gnista när jag läser. Jag har sagt förut att jag är inte särskilt imponerad av Transtema, och den här rapporten ändrar ju inte precis på det. Jag är inte imponerad nu heller. Så frågan är vad Transtema kan komma att prestera framöver, om de kan så att säga lyfta marginalerna på de bra perioderna så att det kompenserar för de dåliga, så att helårsresultatet ändå blir okej. För det är vad de måste göra, som jag ser det, för att annars kommer det ju bli en skittråkig aktie detta och ligga kvar och skvalpa, för då kommer ju ingen vilja köpa den om man inte riktigt kan se att verksamheten fungerar bra totalt sett, utan att det alltid dippar i vissa perioder och förstör de bra periodernas resultat. Eller om man vänder på det, att de bra perioderna inte är tillräckligt bra för att kompensera för de dåliga. Så att, vad jag menar är att det behöver inte vara en bedrövelse att till exempel första kvartalet är ett dåligt kvartal om man vet att andra kvartalet sen till exempel, eller fjärde, kommer att väga upp detta jättemycket. Men det vet vi inte i dagsläget. Nu har jag varit ovanligt negativ. Ta en kaffepaus och se om jag kan hitta någonting positivt i gömmorna. Jag hittade ingenting. Jo då, jag hittade lite. Man skulle kunna, om man är positivt lagd, och det är ju jag, säga att trots det här stora fallet i omsättningen på 150 miljoner från 650 till 500 ungefär, så blir det ändå inte värre resultat än vad det blir. Man skulle kunna se det så också. Att ett sånt stort fall i försäljningen borde har resulterat i ett ännu sämre resultat faktiskt. Så det skulle man i så fall kunna se som någonting som ändå är positivt. Att det här resultatet kanske inte är så dåligt i efterhand, om man sen ser att andra kvartal kommer att ramla in med väldigt mycket bättre resultat. Då kanske inte detta framstår som så dåligt egentligen. Men det vet vi inte riktigt i dagsläget om det blir så. Transtema kan ju naturligtvis inte trolla, är försäljningen låg så hela branschen har en låg efterfrågan. Självklart kan ju inte Transtema trolla fram pengar och sådär, det går ju inte. Så att jag skyller inte detta på Transtema, utan detta är ju ett branschproblem. Transtema har ju plockat in en hel del order och sådär, men det säger egentligen inte så mycket. Det låter bra för stunden, plockat in en order på 200 miljoner och sådär som de presenterade alldeles nyss. Eller för några dagar sedan. Men när man sen räknar på det lite grann och splittar ut över flera år och sådär, så blir det inte så jäkla mycket pengar av det ändå. Det låter liksom bra, men
Ja, det är väl bättre att man får en order än att man inte får det, men det måste ju också resultera i vinst, va? Och Transtema har ju, alltså det har ju varit en motperiod, alltså efterfrågan har ju bara liksom blivit sämre och sämre här de senaste typ 2 åren. I alla fall 1 till 2, 1 och ett halvt åren har det bara blivit sämre och sämre efterfrågan. Framförallt under 2023 ska man säga. Och det har ju fortsatt nu då in på 2024. Så att ja, det ser inte bra ut just nu. Men kan det vända då? Ja. Den optimistiska tror väl det. Jag tror faktiskt att det kan vända och bli lite bättre. Men jag tror aldrig att jag kommer säga att jag är jätteimponerad av Transtema. De lyckas inte tillräckligt bra helt enkelt, inte i något kvartal. Men nu är det ju så att nu handlar ju inte detta om en bedömning av bolaget. Detta handlar ju om, är aktien värd att köpa? Aktien alltså. Det är en annan sak helt plötsligt. För som sagt, bolaget värderas till runt 500 miljoner kronor. Och de omsätter på helår runt 2,5 miljard. De värderas alltså till cirka 20% av sin omsättning. Det är ju liksom oerhört lågt för ett företag som inte är i någon typ av finansiellt trubbel. Och det är ju inte Transtema, de har en god ekonomi. Så det krävs ju inte så mycket förbättring för att aktiekursen ska kunna få en betydligt högre nivå, tänker jag. De borde åtminstone kunna värderas till halva omsättningen. Och dit är det ju faktiskt 150%. Ja, alltså upp till 30 kronor då alltså, ungefär. När efterfrågan är lite bättre alltså. Förutsatt då att Transtema tar hand om den efterfrågan på ett bra sätt så att de levererar högre marginaler i de bra kvartalen alltså. Och det borde de rimligen kunna göra. Och då borde det rimligen också finnas en stor uppsida i aktien. Trots att detta inte är ett imponerande företag. Och trots att det inte är några imponerande resultat de lyckas prestera. Men värderingen av företaget är så låg. Så att är det rimligt att det här företaget bara ska vara värt 500 miljoner kronor? Det tycker inte jag. Jag tycker att det är för lågt värderat och därför så, jag är inte positiv till bolaget men jag är positiv till aktien. Hänger du med på skillnaden? Det är det här som är liksom själva grejen med att placera i aktier. Att se möjligheter i aktier även om bolaget är dåligt. Annars hade det varit väldigt enkelt. Då skulle man bara köpa aktier i bra bolag. Men vad är det som säger att aktien har det rätta priset bara för att bolaget är bra? Ingenting säger det. Det vet man inte förrän i framtiden. Sen beror det ju givetvis på vilket tidsperspektiv man har. Placerar man på 50 års sikt, då är det ju bara att köpa de bra bolagen som man tror kommer fortsätta vara bra i de kommande 50 åren. Spelar nuvarande aktiepris kanske inte så himla stor roll. Men om man är ute efter lite kortsiktigare placeringar, då kan sådana här lägen vara av intresse. Det är det för mig. Så nu har inte jag Transtema i min huvudportfölj. Och jag har inte köpt några idag heller. Jag har dock Transtema som sagt, till exempel i Välgörenhetskapitalisten, den portföljen, finns det en skvätt Transtema. Inte så himla mycket, men likväl. Och det är inte så att jag har tänkt sälja de aktierna. För att även om det här resultatet är skitdåligt och jag är inte imponerad av Transtema som företag och jag är inte imponerad av vad jag läser i rapporten någonstans. Så är ändå företaget för lågt värderat i mina ögon. Trots att det inte är någon fantastisk verksamhet.
För det är en, helt enkelt en väldigt, väldigt låg värdering. Den blev ju ännu lägre idag, 15% lägre nu när jag spelar in den här videon. Och den var låg redan innan. Och inte för att jag ifrågasätter marknadens bedömning för den här rapporten, innan man tittar på den så här, så är den ju skitkass. Så att det, jag förstår fullständigt aktiemarknaden att de säljer sina aktier och drar någon annanstans. Framförallt liksom, om man tänker riktigt kortsiktigt perspektiv, det finns inte mycket som talar för att Transtemas aktiekurs ska dra iväg i närtid precis när man läser den här rapporten. Vem fan blir glad av den? Ingen. Men om man lyfter blicken och tänker lite att det skulle faktiskt kunna vara så att Transtema kan få bättre kvartal framöver, och då framstår helt plötsligt den här värderingen som aktien är på nu som jäkligt låg, och då kan den få ett glädjeskutt. Så jag är faktiskt fortsatt positiv till Transtemas aktie trots den här skitrapporten. För att aktien är ännu mer skit i värderingen alltså. Den är ännu lägre än vad Transtemas rapport är. Och det uppstår ju då ett glapp där. Så att även om jag inte tycker att Transtema ska vara något högt värderat företag, så tycker jag åtminstone att de ska värderas till ungefär halva deras omsättning. Och omräknat till ett aktiepris så blir det runt 30 kronor. Så, och dit är det ju som sagt då från 12 kronor räknat, så är det ju faktiskt 150% uppgångspotential. Och det ser jag som fullt realistiskt inom 1-2 år. Precis som jag har haft samma syn innan. Att första kvartalet skulle bli riktigt dåligt, det var nog de flesta inställda på. Eftersom Transtema numera är väderberoende. Så att första kvartalet nästa år lär också bli skitdåligt. Så det hänger egentligen på, vad kommer de att presentera för resultat i de andra kvartalen när vädret inte är en negativ faktor. Det är vad som kommer vara viktigt. För då kan de ju inte ligga och skvalpa runt nollan i resultat naturligtvis, och inte strax över heller. De måste upp en bra bit över för att kompensera då för när det första kvartalet sen kommer och är riktigt dåligt. Vi får se om de lyckas med det här framöver. Och så får man se också om det kan bli lite bättre efterfrågan generellt sett i branschen. Det tror jag att Transtema behöver lite hjälp med för att kunna lyfta resultatet tillräckligt. För de verkar inte vara några lönsamhetsexperter direkt. Men återigen, aktien är billig. Även i förhållande till det här usla resultatet, tycker jag. Alltså, för mig så är aktien fortfarande köpvärd, och vem vet, den kanske kommer tillbaka i huvudportföljen endera dagen. Det återstår att se. Tack för nu. Vill du, så ses vi igen.